Mossa, mossa på er alla människobarnen. Här är Micke Stortroll igen och ska läsa mera om Nils Holgersson. Den här gången heter det Stugan och det handlar om torsdag den 14 april. Den här dagen då Nils Holgersson var ute och flög över Sverige. Från Skåne till norraste Norrland. Nästa morgon, när pojken vaknade, låg han på en säng. När han såg att han befann sig inomhus med fyra väggar omkring sig och tak över sig, tyckte han att han var hemma. Jag undrar om mor snart kommer med kaffe, mumlade han när han låg i halvsömnen. Men så kom han ihåg att han befann sig i en övergiven stuga på Kråkåsen och att Fumle Drumle med vitfjärden hade burit honom dit kvällen för rus. Pojken var öm i hela kroppen efter den färden som han hade gjort förra dagen. Och han tyckte att det var skönt att få ligga stilla medan han väntade på Fumle Drumle som hade lovat att han skulle komma och hämta honom. Det hängde gardiner av rutigt bomullstyg framför sängen och han sköt dem åt sidan för att se ut i stugan. Han fick genast klart för sig att en sån byggnad som denna hade han aldrig sett maker till. Väggarna bestod av bara ett par rader stockar. Sen tog taket vid. Något innertak fanns det inte utan han kunde se ända upp till takåsen. Hela stugan var så liten att den snarare tycktes vara gjord för sådana som han än för riktiga människor. Men ändå var spisen och spismuren så stort tilltagna att han inte tyckte sig ha sett större. Ingångsdörren fanns på ena gavelväggen vid sidan av spisen och var så smal att den snarast liknade en lucka. På den andra gavelväggen såg han ett långt och brett fönster med många små rutor. Det fanns nästan inga flyttbara möbler i stugan. Bänken vid ena långsidan och bordet under fönstret var väggfasta. Och likaså den stora sängen där han låg och det brokiga väggskåpet. Pojken kunde inte låta bli att undra vem som ägde stugan och varför den stod övergiven. Det såg nog ut som om folket som hade bott där hade ämnat att komma tillbaka. Kaffepannan och grötgrutan stod kvar på spisen och det låg lite ved i spisfrån. Ugnsrakan och grisslan reste sig i ett hörn. Spinnrocken stod upplyftad upp på en bänk på hyllan och för fönstret låg blånor och lin, ett par garnhärvor, ett talljus och en bunt tändstickor. Ja, det såg visst ut som om de som ägde stugan hade ämnat komma tillbaka. Det låg sängkläder i sängen och på väggen satt ännu långa remsor av tyg där tre män till häst som hette Kasper, Melchior och Baltasar var utmålade. Samma hästar och samma ryttare var avbildad mångfaldiga gånger. De red runt om hela stugan och fortsatte för sin färd till och med upp på takbjälkarna. Men i taket fick pojken syn på något som bragde honom på benen i en fart. Det var ett par torra brödkakor som hängde där på ett spett. De såg nog möglade och gamla ut men det var ändå bröd. Han gav dem ett slag med ugnsgrisslan så att ett stycke föll till golvet. Han åt och han stoppade sin påse full. Det var otroligt vad bröd var gott i alla fall. Han såg sig om i stugan än en gång för att försöka upptäcka om det inte fanns något mer som han kunde ha nytta av att ta med sig. Jag kan väl få ta det som jag behöver när ingen annan bryr sig om det, tänkte han. Men det mesta som fanns var för stort och tungt. Det enda som han kunde orka med var några stycken tändstickor. Han klättrade upp på bordet och svängde sig sedan med hjälp av gardinen upp på fönsterhyllan. Medan han stod där och stoppade in tändstickorna i sin påse
kom kråkan med vitfjädern in genom fönstret. Se, här är jag nu, sa Fumledrumle och slog ner på bordet. Jag har inte kunnat komma förr, därför att vi kråkor idag har valt en ny hövding efter Vindile. Vem har ni då valt, sa pojken. Jo, vi har valt en som inte ska tillåta röveri och orättfärdighet. Vi har valt Garm Vitfjäder, som förr kallades Fumledrumle, svarade han och sträckte på sig så han såg helt majestätisk ut. Det var ett gott val, sa pojken och lyckönskade honom. Ja, du må väl önska mig lycka, sa Garm och började berätta pojken såna dagar han förr hade haft med Vindile och Kora. Mitt under detta hörde pojken utanför fönstret en röst som man tyckte sig känna igen. Är det här som han finns? Frågade Smirre Räv. Ja, här inne är han gömd, svarade en kråkröst. Ta dig i akt, Tummetott, ropade Garm. Vindkåra står här utanför med den där räven som vill äta upp dig. Mer hann han inte säga, för Smirre gjorde ett språng mot fönstret. De gamla mörkna fönsterbågarna gav vika och Smirre stod i nästa ögonblick på fönsterbordet. Garm Vitfjäder, som inte hade tid att flyga undan, vet han ihjäl med detsamma. Därpå hoppade han ner på golvet och såg sig om efter pojken. Denna försökte gömma sig bakom en stor blånvindel, men Smirre hade redan sett honom och kröp ihop för att ta sats till språng. Och så liten och låg var stugan att pojken förstod att räven kunde nå honom utan minsta svårighet. Men i detta ögonblick bar pojken inte utan försvarsvapen. Hastigt repade han eld på en tändsticka. Förde den in till blånorna och när de flammade upp kastade han ner dem på Smirre Räv. Då elden kom över rävens greps denna av ett vansinnig förskräckelse. Han tänkte inte mer på pojken utan flydde besinningslöst ut ur stugan. Men det såg ut som om pojken hade undgått en fara genom att kasta sig på en ännu större. Från blåntotten som han hade kastat mot Smirre hade elden hunnit sprida sig till sängomhänget. Han sprang ner och försökte kväva det, men det blossade redan allt för häftigt. Stugan fylldes hastigt med rök och Smirre Räv, som hade stannat utanför fönstret, började förstå hur det stod till där inne. Nå, Tummetott, ropade han. Vilket väljer du nu? Att låta steka dig eller att komma ut till mig? Nog skulle jag tycka bäst om att få äta dig, men på vad sätt döden drabbar dig är det mig kärt. Pojken kunde inte tro annat än att räven skulle få rätt, för elden tog sig med förfärande hastigt. Hela sängen brann redan, ur golvet steg upp rök och ut med de målade tyglisterna kröp elden från ryttare till ryttare. Pojken hade hoppat upp i spisen och försökt att öppna luckan till bakugnen när han hörde att en nyckel stacks i låset och sakta vreds omkring. Det måtte vara människor som kom i sådan nöd som han befann sig i, och då blev han inte rädd utan bara glad. Han stod redan på tröskeln då dörren äntligen gick upp. Han såg ett par barn framför sig, men vad min de höll när de såg stugan i full lågan. Det gav han sig inte tid att se efter, utan rusade förbi dem ut i det fria. Han trodde sig inte springa långt. Han visste nog att Smirre Räv lurade på honom, och han förstod att han måste hålla sig i barnens närhet. Han vände sig om för att se vad det var för slags folk, men han hade inte betraktat dem en sekund förrän han ilade emot dem och ropade: Se god dag, Åsa Gåsapiga, se god dag, lille Mats. För när pojken såg de här barnen glömde han alldeles var han befann sig. Kråkor och brinnande stuga och talande djur försvann ur hans minne. Han gick på en stubbåker i västra Vemmenhög och vaktade en gåsflock, och på fälten bredvid gick de där smålandsbarnen med sina gäss. Och så snart han fick se dem sprang han upp på stengärskan och ropade: Se god dag, Åsa Gåsapiga, se god dag, lille Mats.
Men när de båda barnen såg en liten parvel komma emot dem med utsträckt hand, fattade de i varann, tog ett par steg baklänges och såg dödligt förskräckta ut. När pojken såg deras skräck vaknade han upp och kom ihåg vem han var. Och då tyckte han att ingenting värre kunde hända honom än att just de barnen skulle få se att han hade blivit förtrollad. Skam och sorg över att han inte mer var människa överväldigade honom. Han vände sig om och flydde. Han visste inte själv vart. Men ett gott möte gjorde pojken när han kom ner på heden. För där i djungeln skymtade han något vitt. Och fram emot honom kom den vita gåskaren i sällskap med Dunfin. När den vite såg pojken komma springande med sån fart trodde han att svåra fiender förföljde honom. Han slängde honom i all hast upp på sin rygg och for åstad med honom.